Kära Elin. Jag har skrivit länge nu, försökt formulera tankar inuti huvudet till ett brev, till dig. Jag vet inte om det här brevet blev det brev jag egentligen skulle ha skrivit. Jag vill ju egentligen måla bilder av ord, bilder av ljus, framgång, förtröstan, kunna säga du, du som gick före, du som delade din starka pennas kraft med systrarna, kvinnorna som du omgav dig med. Du som hjälpte min mor, min syster och min bror, som hjälpte mig, som hjälpte alla kvinnor att få rösta, göra sig hörda, som stred för barnen, jorden, freden, du som tvingade ner det patriarkalas kompakta väggar av nej. Nej, det går inte! Jag försökte skriva det här brevet. Förlåt mig Elin, men jag är rädd. Jag är rädd. Man håller på att stjäla rätten ifrån oss, yttrandets rätt. Samtalets och dialogens flöde är under strypsnagan. Samtidigt, kvinnorna reser sig, utbildar sig, vågar, tar ordet, tar striden, tar modet. Me too, men... Elin. Man skjuter människor. Kära Elin. I land efter land skjuter man människor. Även här, Elin skott som vill få oss att skrämmas till tystnad eller de som provoceras till lögn, att tro, att vi håller på att gå under. Förlåt Elin. Jag ser din bild framför mig, ditt ansikte, din beslutsamhet. Jag kan gott föreställa mig hur du skulle be Greta sätta sig på pakethållaren till din cykel. Se hur ni två susar iväg för att förändra världen tillsammans. Hur länge orkar en ung flicka, tror du? Du orkade mycket. Så många motgångar. Ja, det är så många som vill tysta det goda, det nödvändiga. Omställningar, det är som om människor har blivit alldeles förvirrade. Man tror på lögnen. Man gör lögnen till sanning. Orden håller på att ta sig ifrån oss, Elin. Tungan häftar vid gommarna. Nu slår vi knut på oss själva. Självcensuren vilar. Vilar latent hjärnans centrifugor på högvarv. Ut kommer, kommer ingenting, sen något. Sen kommer allt. Ibland förvirrat, obegripligt. Jag vill ju skriva klart, tydligt till dig. Men man skjuter människor, Elin. Vilka? Vilka skjuter? Vilka skjuts? Varför skjuter man människor? Du, du minns väl? Vi minns Ådalen, eller hur? Nu vet jag inte vilken dal vi befinner oss i. Jämmerdalen. Jag skulle vilja avsluta i alla fall med något riktigt vackert. För jag vill tro, Elin, att vi ska resa oss gång på gång. Att inte ta något för givet. Och jag vill tacka dig jag vill tacka dig så mycket för allt du gjorde för oss kvinnor. Ja, vi är särpräglade på ett gott sätt och Gud nåde om vi inte får fortsätta att vara det på vårt sätt. Gullvivornas knopp. Syns nästan redan långt där nere som små punkter vid det gula alfabetets kronblad. Längst ner, längst in, skyddade ännu. I vändan på att slå ut, slå ut i blom. Vad jag ville säga, det, det var att jag ville måla en prakt av blomning och kraftfull godhet. I god förändring. Det är det jag ville. Det var det jag tänkte skriva, Elin. Men förlåt mig. Jag är rädd. Allra bästa hälsningar, Tina.